Tjena. Tjena. Vilken fries. Tack detsamma. Ja, men alltså, bra svar där, boom. Snabbt svar. Det är lite Jesus, alltså sådär. Eller hur? Lite, jag har spelat Jesus en gång. Vad sa du? Jag har spelat Jesus en gång. Ja, det är bra. Var det Jesus Christ Superstar eller? Yes. Ja, det är en bra musikal. Säkert har du spelat Thomas Di Leva i nästa musikal. Vad jobbar du med? Jag kör taxi. Kör taxi. Yes. Vad heter du? Daniel. Daniel. Då ska vi se. Vad tänker du köra för låt? Jag tänkte ge mig på Where You Are av Gavin DeGraw. Oj. Så att vi... Jag är där, kör igång. Ja, så att det syns på andra sidan då. Well, everybody hurts. That's where we're all the same. We drive on through the words and push on through the pain. I'm standing at your door. It's been a million miles. I'll be the first to say can take any more, and that I wanna be where you are. I feel the same as I did from the start. Daniel, Daniel, vad ser du när du stänger ögonen? Du stänger ögonen hela tiden. Ja. Vad ser du då? Vad är det som är så intressant att titta på när du stänger ögonen? Min sambo. Din sambo? Ja. Okej. Okay. Nu är det jag som är för lik här. Nu är det jag som är för lik här. Inte din sambo. Hon är inte här. Alltså. Jag säger nej. Och vad säger Alexander? Det här är det ofarligaste jag någonsin varit med om. Det blir tyvärr ett nej. Tack för att du kom, vännen. Tack så mycket. Vi syns i taxi sen ikväll. Taxi.